14 och 19, lösekvationssystemet, och vi har A och B där. Vi börjar med A. Ser ni att det första vi skulle göra är att lösa ut den. Lösa ut en variabel, men de har gjort redan x för oss. Så jag ska använda 2,1 istället. Så jag skriver här A. Så jag ska skriva 1, 2x plus y är lika med 9. Alltså den här är 1 och den är 2. 1. Och då vet jag redan vad det är x. Det är y minus 3. Så sätter jag den. 2 multiplicerar med y minus 3. Plus y är lika med 9. Alltså hela x är den. Multiplicera in som vi gjorde förra gången. Uppgiften. Så har vi 2y minus 6 plus y är lika med 9. Har vi plus 6. Plus 6 där också. Och den här blir 0. Och vi har 2 och 1 där. Så vi har 3y är lika med 15. Dividera med 3. Dividera med 3. Det blir 1. Så har vi y är lika med 5. Och sen, vi ska använda x nu. Så vi ska använda 2,1. Vi har nyss använt 1. Ni kan inte använda den igen. Jo, det kan ni väl. Jo, det kan ni. Jag ljuger. Det kan ni. Men det är smidigare att använda den andra. Så att det blir inget fel. Jag skulle vilja att ni växlar hela tiden så att det blir en vana. Men här nu är det sista, är det ingen betydelse. Så x är lika med y är 5 minus 3. Så x måste vara 2. Så har vi x är lika med 2. Y är lika med 5. Och i bin då har de löst z. Så vi sätter in z i 1. Så jag ska använda 1 igen. 2z plus 3x är lika med 5. När jag menar igen, därför jag har använt det också 1 där. 2 multiplicerar med vad är z? Det är 4 minus 2x. Plus 3x är lika med 5. Om ni har märkt nu kanske, när vi sätter in värde på till exempel x här, så har vi bara en variabel att ta hand om. Så det blir mycket, mycket enklare. Så när vi sätter in z-värde, så har vi bara x-variabel som vi ska ta hand om. Multiplicera in, så har vi 8 minus den där, minus 4x. Plus 3x är lika med 5. Då har vi negativ 8 där. Negativ 8. Så har vi negativ x är lika med negativ 3. Då har vi negativ båda sidor. Vill ni det så dividerar ni med negativ 1. Negativ 1 eller multiplicera båda med negativ 1. Det är också okej. Den här blir 1, positiv 1, 3. Och där är man klart med den. Och växlar jag har använt den, 1, jag skriver 1 där. Nu ska jag använda 2, så z är lika med 4 minus 2x. Så är det 2. Så har jag är lika med 4 minus 2. Multiplicera med 3. Har jag z. 4 minus 6 är den negativ 2. Använder man här? Nej, bättre här. X är lika med 3.
Och sen z är lika med negativ 2.